Nu befinner vi oss på Svems postgård strax utanför Ödeshög. Och vi besöker ännu ett torpställe som vi håller på att undersöka. Vi har ju tidigare varit vid Ramstorp och nu har vi flyttat oss lite längre in på samma grusväg, längs samma grusväg. Vi är lite längre västerut och här finns resterna efter en byggnad, en liten stuga med en stor spismur. Och vi vet egentligen ingenting om den här platsen. Vi vet inte vem som har bott här, vi vet inte vad den hette. Vi vet inte när man byggde huset eller när det försvann. Det vi kan se det är på häradskartan från 1868 till 77. Där finns den här åkern som huset ligger mitt i. Åkern ni kan se bakom mig och den fortsätter lite framåt också här. En liten smal åker, den dyker upp på häradskartan. Den finns inte med på en tidigare karta från 1700-talet. Åkern finns kvar på den äldsta ekonomiska kartan, den från 1948. Och då har man ritat ut ett impediment, alltså berghällen med stenhög på. Det har man ritat ut, men man har inte satt ut ett hus, så då är huset borta. Och det finns inte något hus på den tidigare kartan heller. Så vi vet väldigt, väldigt lite. Någon gång andra hälften av 1800-talet, antagligen. Fynden härifrån tyder på det, att vi befinner oss där. Det är en liten stuga med en spismur. Hällen som man har byggt den på, den sluttar. Så därför har man byggt upp med sten under antagligen under golvet i det rummet som är intill. Och sen har man utnyttjat också den här berghällen som underlag för byggnadens väggar helt enkelt. Vi vet inte om de här personerna som bodde i den här stugan. Vi vet inte vilka det var, men vi vet inte heller vilket samhällsskikt de tillhörde. Var de torpare? Var det så att det var de som bröt marken, den här åkern, och bosatte sig här på borgsgårdens ägor? Att de fick bryta det här och att de gjorde dagsverken på borgsgården? Eller är det så att det här handlar om backstugusittare? Då bodde man på bar backe om man bodde i backstuga. Det vill säga man ägde inte marken, man fick sätta upp sitt hus. En backstuga behöver inte vara ingrävd i en backe som en del tror, utan den kan vara en vanlig normal liten stuga. Men att man ägde inte marken stugan stod på. Och det var ofta hantverkare eller gamla änkor, fattiga människor som inte arbetade med jordbruket direkt, som fick bo i sådana här backstugor. Det troliga är att det är en sån det rör sig om det här. Ja, när man pratar om torp och backstugor så finns det ju väldigt många grader kan man kalla det kanske. Eller olika nivåer av status. Det finns stora torp. Förmodligen är det Ramstorp som vi har tittat på tidigare. Ett sånt här ganska stort torp med ekonomibyggnader, med ett stort bostadshus. Vissa av de här de blir till på köpet mantalssatta. Det vill säga att man skattar för dem som vanliga gårdar. Och en del friköps och blir vanliga gårdar med tiden. Sen finns det mindre torp, dagsverkstorp, soldattorp och annat. Sen kommer vi ner till de fattigaste torpen, de minsta, de stenigaste åkrarna och sen ner till backstugorna. Det som jag tror att vi har här. Här skulle vi kunna fantisera ändå om, eftersom vi inte vet någonting om de som bodde här. Men vi har lite fynd. Så vi skulle kunna fantisera om hur det såg ut i stugan. Vi har paralleller, man kan titta på teckningar från 1800-talet. Nils Månsson Mandelgren som ritade av hur det såg ut inne i stugorna. Vi kan titta på vad vi hittar för fynd. Det har varit glasfönster här, det vet vi för vi hittar fönsterglas. Vi hittar lite skärvor av kaffekoppar och fat. Det vi inte hittar här, och som jag varit lite förvånad över också, det är att vi hittar inte buteljglas. Vi hittar inte kritpipor. Så man har antingen inte nyttjat alkohol och tobak eller också inte haft råd med det.